Yo, what's up allihopa? Guess who's back? Back again! Benny's back! Åh, fy fan vad cringe! Men hur som helst, jag är tillbaka nu från Rådhus. What's up, what's up, what's up? Lämna en like om ni har saknat mig. Ben, du måste ge oss ett likesmål. Hur många likes vill du ha? Vill du ha 10 000 likes eller? Jag tror att Ben Mitkus skulle vilja ha 40 000 likes. För jag tror 40 000. Jag tror att det går. Ja, Ben Mitkus, vi ska fixa 40 000 likes till dig. Vad fan håller jag på med? När jag såg Linn Ahlberg lägga upp en sån här video, bara allt om Rådhus. Ben Mitkus. Det där var så här legit clickbait, så här, what the fuck, så här, allt om Rådhus. Och hon har en Q&A där hon svarar på frågor så här: vart är din klänning ifrån? What? Den här videon däremot, den här är 100% äkta. Jag låg ingen clickbait, dude, jag kommer bara snacka om Rådhus. Jag kommer säga exakt allting, allt som hände. Ni kanske börjar hata mig efter det här. Hur som helst, vi kan börja med Nordic Invasion. Det är liksom nordicinvasion.se. Det är det alla så här X on the Beach deltagare och alla de här profilerna är sponsrade med. Och min största fråga var så här: är det här legit? Eller är de bara sellouts? Bara, det här är bästa någonting. Så får de så här gratis semester. Så som ni såg i förra videon så gick jag in på nordicinvasion.se och beställde 3 biljetter. Det var ganska billigt om jag ska säga. Det är 5000 spänn styck. Så det är 15000 spänn för 3 pers. Och för de här 5000 spänn ingick flyg dit, flyg tillbaka, taxi från flygplatsen till hotellet, hotell i 7 dagar, taxi tillbaka till flygplatsen, info 24/7, välkomstfest, poolparty. Dude, det är så fett, det var så fett värt faktiskt. Så faktiskt, jag skulle kunna rekommendera Nordic Invasion till er som vill resa typ så här. Jag tror de har mag eller Rådhus, Ayia Napa typ. Om ni vill resa dit, det är fett billigt. Så innan jag berättar allt om Rådhus, då vet jag att det finns en sak som alla ni undrar över. Berätta. Ahlborg. Linn Ahlborg. Jag såg ju som sagt att hon lagt upp en video med mitt namn i titeln. Så kollar man på den asnyfiken och bara, vad fan kommer hon säga nu? Så bara, jo, jag och Ben Mitkus, vi stötte på varann och vi gjorde inget mer liksom, vi bara hälsade och sen gick vi därifrån. Jag bara, va? Vad de bara hälsa? Min och Linn Ahlborgs träff. Jag tror inte ni fattar hur awkward stämning det var mellan oss. Och det var verkligen inte så här på grund av mig. Det var, jag var inte awkward. Det är så här, första gången vi hälsa. Står jag utanför, alltså jag står på bargatan utanför en bar, du vet, jag håller en drink, du vet, så good times, musik, det är så smack. Så hör jag, Ben! Du vet, jag bara, what the fuck, så jag kollar bakåt. Så ser jag Linn där, du vet, jag bara, okej, nice, här, jag ska hälsa, krama, du vet. Och det här, jag lovar, det här var så här förmodligen stelaste kramen jag upplevt i mitt liv. Så när vi hälsar så liksom, jag kramar henne så här. Och jag vet inte fan vad hon gjorde, så det var så här, hon var typ så här. Hej Ben. Du vet, jag blev så irriterad, jag bara, vad fan håller hon på med? Det är liksom som när du ska hälsa med händerna, du vet, den här situationen. Det var inte en sån här situation, det var verkligen så här. Hon bara höll typ så här, du vet, och jag bara, high five, eller what the fuck are you doing, du vet? Jag tyckte det var så här stelt, så du vet, så jag bara, så här, bästa så här, Linn, ha det bra, så du vet, så gick jag därifrån. Sen stötte jag på henne dagen efter, och innan jag fortsätter måste jag säga en sak, att på bargatan, varje bar har ett så här knarkhörna, jag vet inte fan, vi kallar det för knarkhörnor. Det är så här, man går in i en bar, så betalar man några euro. Och så fyller de på en ballong med lustgas. Och lustgas, vad jag vet, det är inte olagligt eller någonting. Men hur som helst, så tar man den här ballongen och så sätter man sig typ så här, det är det här knarkhörnen. Så har de en massa sittplattor i typ ett hörn. Och så sitter alla där och bara andas in det här. Och så blir man typ så här hög i typ så här 20-30 sekunder. Och jag faktiskt, helt ärligt, jag tyckte att det var kul. Nej, men jag tror att alla som var så här råd och så allt, alltså jag lovar så här, 99% tog så här lustgasballonger. Så det var där jag träffade Linn andra gången. Hon satt liksom med så här knarkhörna med sin ballong. Så jag såg henne, så jag bara, okej, bästa så här. Så jag går till kassan, jag köper 2 ballonger, en till mig, en till Linn. Så går jag fram till henne, bara, what's up Linn, här har du en ballong, här är min ballong. Så här, skål, vi kör tillsammans. Då säger hon så här: oh my god Ben, jag tyckte verkligen inte om dig, men nu tycker jag att du är riktigt jävla skön. Jag bara, what the fuck, så här, jag har bara gett henne en ballong. Jag har knappt sagt något och hon tycker att jag är skön nu. Hon gillade mig inte innan. En ballong, fatta vad som skulle kunna hänt om jag gav henne 10 ballonger. Men hur som helst, efter att ha umgåtts lite med henne, alltså det var, vi umgicks verkligen inte mycket eller något, väldigt lite, så insåg jag ändå snabbt så här vilken typ av person hon var. Och jag bryr mig faktiskt inte om ni så här Linn Ahlborg fans kommer hata på mig nu. Det är så här, vad tror ni? Jag har min egna Mitkus Army, alltså ni kommer ångra att ni hatar på mig. Min Mitkus Army kommer bara bam, ni kommer få kuk. Nej, men hon var så här väldigt huvudet över månen. Och så här, väldigt dömande. Vilket helt ärligt, jag tycker inte att det är nice. En sak jag råkade höra när jag satt en liten bit ifrån henne, det var något i stil med: Ben tjänar så mycket pengar, men ändå går han runt där med sina budgetkläder som en tiggare. Och faktiskt, helt ärligt, jag blev så här lite triggered. Det är så här, visst, jag tjänar bra, men bara för att jag gör det så betyder det inte att jag bara kommer köpa märkeskläder. Dude, se en t-shirt som jag tycker är snygg som bara kostar så här 100 spänn. Jag kommer köpa den. Hon kommer säkert skylla på att hon var full. Men det spelar ändå ingen roll, för att liksom, hon känner inte mig, jag känner, vi känner inte varandra.
Så hon är ju säkert en jättefin tjej. All right, så jag tycker att det är dags att berätta lite om Rhodos. Så Rhodos stad, de har en sån här bargata. Jag vet inte fan hur många barer det är, men det är så här säkert 30. De ligger så här vägg i vägg och mitt emot varandra. Och det finns tre ställen som dominerar hela bargatan. Och det är Grabbarna Grus, Solsidan och Peppes Bodega. Men vi vill gärna kolla så här vilket ställe som var najsigast, vilket som var billigast, vilket som hade bäst lokal. Så vi drog en barrunda. Alltså går vi in på varenda bar, vi går in till en bar, beställer en ballong och en shot. När vi är klara med det går vi till nästa bar och vi går till varje bar. En sån här runda kanske gick på typ såhär 1 och 1 per person. Men då fick man se vilken klubb som är nice, vilken som är billigast, vilken som har bäst lokal och sånt. Så nu ska jag berätta för er om ni någon gång vill resa till Rhodos och festa. Så vi har den här baren Solsidan som egentligen, den är fett sunkig, skitlite lokal, slask på hela marken. Alla Ex on the Beach-deltagare typ jobbar där. Så det är därför det är så överhypat ställe. Nej men helt ärligt, priserna är så här overpriced. Och riktiga personalen, inte Ex on the Beach-deltagare, riktiga personalen har jätteskev kvinnosyn och allmänt slissiga. Jag skulle inte rekommendera er att gå till Solsidan. Grabbarna Grus däremot, de har skitstor lokal. Det är billigare än Solsidan i alla fall. Alltså det är vettigt pris i alla fall. Så jag skulle kunna säga att det är nice om det är mycket drag där, annars så är det inte så nice. Sen har vi Peppes Bodega som har lite sämre lokal än Grabbarna Grus, bättre än Solsidan, men överlägset billigaste drinkarna, billigaste ballongerna, allting. Så om ni reser till Rhodos, då rekommenderar jag Peppes eller Grabbarna Grus, fan inte Solsidan alltså. En annan sak jag kan tipsa er om ni ska festa liksom i Rhodos: köp aldrig någon sån här vodka Red Bull eller någon sån här drink som innehåller deras egna vodka. För den vodkan, det är ingen riktig vodka, den vodkan är så här utblandad med massa, alltså jag vet inte fan vad det är inte vodka. Jag tror att dricker man för mycket av den så alltså man kan bli helt eller fucked up och alla barer använder samma vodka. Så köp hellre en öl eller en cider eller någonting från flaska. Låt dem inte göra drinkar. All right, som ni kanske såg så åkte vi dit för att fira midsommar. Så när vi vaknade på morgonen så stod det typ så här, jag vet inte fan, så legit 6-7 turistbussar som skulle ta oss alla, typ så alla som jobbar på alla ställen, till en strand där vi skulle fira midsommar. Jag frågade liksom, hur lång tid kommer den här bussresan ta? Och de bara 20 minuter. Ja, jag bara, men fan, det är inte så illa. Så vi sätter oss på bussen och det går 20 minuter. Det går 25 minuter, 20-30, 35, 40 går det till och med. Lite mer än en timme tog det för att komma fram till den jävla stranden. De bara 20-30 minuter, Arlen, det tog en timme. Jag vet inte hur det är med er, men alltså säger någon till mig så här 20 minuter och så är det en timme. Alltså jag blir så fett dålig mode, alltså jag blir så här, så jag kliver av bussen, de har sagt till mig det här kommer vara årets fest. Jag kommer, du vet, jag föreställer mig riktigt så här summerburst, du vet, så här smak, så här miljarder med människor typ. Så jag kliver av bussen och jag ser så här, legit en sån här liten yta, du vet. Jag bara, blät, jag åkte en timme för det här. Och jag vet inte fan, alltså inte för att det var sån, men det här var förmodligen, nej, utan tvekan, min sämsta midsommar i hela mitt liv. Alltså mer stela människor, det får man leta efter. Så vi firade väl midsommar där, det var bästa dagen i hela mitt liv, det var jättekul. Sen drog vi hem igen, som tog också så här 20 minuter, ja. Sen var det väl att man går ut, dricker, man kommer hem sent, man vaknar sent, ingen energi, går och äter, sen är det kväll igen och sen går man ut igen typ. Så faktiskt så här, första 4 dagarna hände inget speciellt, jag vloggade inte ens för att alltså, jag bara, fan, det här kommer bli världens sämsta videos. Jag vloggade midsommar faktiskt, men den videon blev så jävla dålig tyckte jag. Plus att internet på hotellet sög balle. Så jag kände, jag kommer inte vlogga, jag kommer inte lägga upp en enda video. Jag lägger upp en video när jag landade i Sverige för att jag har så jävla dåligt tålamod med sånt där. Näst sista dagen så valde vi i alla fall att besöka så här en skitstor vattenpark med så här rutschkanor och sånt. Och då måste vi liksom åka taxi till vattenparken från hotellet. Så vi beställde taxi och jag vet inte fan alltså, det här är så här, vi hade sjukaste taxichauffören ever. Alltså vi tog hans nummer och åkte alltid med han för att alltså vi tyckte att han var så jävla rolig att åka med. Alltså jag tror inte han var tyst en enda sekund. Han var verkligen såhär, to the right you can see the ancient Greekish roads from 300 years before Christ. Oh, to the left you can see, alltså jag filmade till och med, så såg det ut. They melt the bronze and they fix weapons for 10,000 soldiers. The architecture that built the Colossus of Rhodes was from Lindos. Okay. Yes, Harris the Lydian was his name. Because Lindos, it was a very rich city on that days. Yes. And from Lindos, it was one of the 7 ancient philosophers in ancient Greece, Cleobulos. And there is a statue of Cleobulos. Och då var verkligen så här non-stop, han var aldrig tyst. Alltså, ni kan ju tänka er hur jävla kul det är ändå. Men hur som helst, vi kom till vattenlandet och det var jävligt kul alltså.
got the feeling on a summer night. Oh. You took my hand and shook me right around. Oh. And since the moment I wanted you closer by my side, you left me in silence. All that I know is I want you around. Som sagt, skitkul, så vi åker taxi hem sen, du vet, lär mig lite nya grejer. Ancient Jesus Christ from 300 years before Christ. One of the seven ancient philosophers. Good times, resa tillbaka till hotellet. Vi byter om, whatever, chillar lite, sen går vi ut på bargatan. Blir så skitfull, vi går hem så astidigt. Nu ska ni få veta en olaglig bushet som gjorde det här. Så innan vi kom hem, jag och Kalle köpte en varsin lustgasballong här. Och vi bara, vi tar den på balkongen, så kan vi chilla där liksom. Så vi går upp till rummet, sätter oss på balkongen och bara tar en, blir så här hög i 30 sekunder. Sen får vi en sån här idé. Vi bara, okej, okay, let's do this. Jag går och fyller på ballongen med vatten. Det blir en sån här redig jävel sån här. Här går folk. Och så har vi Kalle. Ja, kör. Alltså det var så jävla kul. Alltså vi såg inte vem den landade på eller någonting. Vi bara popsar ut. Och sen gjorde vi det en gång till. Okej, okay, Kalle, kör du bara. Skitsamma. Kör bara, kolla inte. Vi tyckte det var så skitkul, du vet, vi garvade sönder. Ända tills att nattvakten från receptionen kommer. Du vet, han bara sparkar in hotellrummet och bara kommer och bara waterballon, hotro waterballon. Alltså han var som en Herkules. Jag tror inte ni fattar hur jävla stor han var. Han satt och käkade sina matlådor varannan timme typ. Alltså han var så jävla stor, du vet. Dude, jag såg min död framför mig, du vet. Jag bara blev att jag kommer dö, du vet. Så vi jag för vårt liv, du vet. Alltså jag pallade inte få någon skit av han. Visst, jag kan ta skit från en annan, men jag ska fan inte ta skit av Hercules, du vet. Det var så jävla läskigt alltså. Vi jag så jävla mycket, bara vi har aldrig gjort det här. Vi skulle aldrig kasta vattenmelon. Vi tog lustgas på balkongen. Vi skulle aldrig, vad fan, vi är 22, Kalle är 25. What the fuck, så vad fan tror du? Tror du att vi är småbarn eller? Och jag vet inte, vår balkong var ju precis ovanför Peppes bodega. Så jag vet att vi förmodligen träffade någon från Peppes bodega. Jag vill be om ursäkt, det var så här. Jag vet inte vad vi tänkte med faktiskt. Jag ångrar det. Jag menade inte det faktiskt. Alltså det var fett kul. Vi vill inte få någon skit. Men så här, sorry verkligen, okej. Okay? Det är så här, jag ska aldrig göra det igen. Så egentligen så gjorde vi inte så jävla mycket i Rhodos som vi hade planerat. Vi hade ju planerat att åka vattenskoter och allt det här. Alltså vi gjorde typ inte så mycket. För solen var så jävla varm alltså. Så man var typ som en zombie så här hela tiden. Men helt ärligt, det var ganska nice semester. Det var lite så här spa avsnappling, du vet, så här bara chilla lite. Så det här var egentligen så här hela resan kortfattat. Så innan vi avrundar den här videon så måste jag säga en sak till mina tittare. Jag vill idag skapa en så här skitstor grej där jag och ni tittare, vi dominerar. Hashtag Mitkus Army. Så uppdraget ni får, att på varenda svensk video ni kommer kolla, så kommenterar ni hashtag Mitkus Army. Ser ni någon annan som har kommenterat, så lämnar ni like direkt. Vi ska dominera alla jävla videos. Vi ska dominera. Så det här ska bli så här legit, det ska bli fett good times. Så let's do this. Så jag vill tacka er för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.